Ett av Sveriges främsta medaljhopp i Paris. Golfvärldens stora sensation det senaste året. Där är Ludde. Mitt i OS-uppladdningen. Vad sägs om att slappna av och koppla av med lite golf? Jo, det var det vi sa. Det gäller yrkesskada. Så jag tänker när vi väl är lediga så går vi ut och spelar golf. Eller hur? Det är dagarna före en olympisk debut och det är strax efter en missad major cut. En lucka mellan stora mästerskap, en tid för träning, en stund att hitta rätt känsla och glädje inte minst igen. Ett läge att mitt emellan all golf koppla av med lite mer golf. Men du har ju pratat om att du vill spela golf som när du var 15. Så liksom är det här mera lättsammare söker ibland? Det blir så himla seriöst. Du står och nöter nummer hela tiden. Såklart. Nej, det är faktiskt rätt stor skillnad, tycker jag. Sen Peter är där, då är jag ute i skogen någonstans. Det blir ganska mycket tid såklart som vi lägger på att bli så bra vi kan. Och det är ju helt naturligt. Det är faktiskt ganska skönt att bara göra lite mindre seriöst emellanåt, tycker jag. Vad gäller här då? Driver. Ja. Tillsammans med coach Peter Hansson är det vid sidan av den här extra rundan intensiva träningsdagar som gäller. Fyllda med att hitta toppformen igen på en massa olika sätt. Räta ut den där driven, nöta på närspelet, sätta puttningen igen. För snart byts hettan här i Spanien mot elden där i Paris. OS-drömmen då? Du måste ju ha någon. Tänker du som jag har haft sedan länge eller? Den du har just nu? Nej, men det är klart för att representera Sverige och göra det på ett bra sätt är såklart. Att få ta en medalj hade varit fantastiskt. Det blir en liten annan typ av, ska man säga, sammanhållning och anhörig när det kommer till att det är så många andra idrotter. Och jag gillar ju idrott själv och tycker det är kul. Och vad ska man säga, jag går ju igång på när andra svenskar gör det bra och om andra kan göra det när jag spelar bra så är det bara kul liksom. Ska du gå och se något, vet du? Kommer du hinna? Ja, jag hoppas det. Kommer jag alltid ihåg liksom friidrotten och Usain Bolt när han sprang och Phelps när han simmade och de grejerna. Så att få vara en del av hela det som ett stort, det är ju väldigt häftigt. Hur gör vi det här bäst? För att det ska vara riktigt avslappnat. Matchen? Eller? Nej, jag vet inte. Är det match? Är det okej om vi spelar 2 mot 1? Ja, det är väl okej. Ja, det lät inte övertygande. Det är väl okej. Förlust senast har vi hört. Hela klubben har hört. Han berättar för halva Spanien. Ja, okej. Halva med. Nice. Okej, hemmaspelaren, vad har vi här då? Aha. Ja, du har faktiskt en ny kikare. Jag är ju bara sån som är uppväxt med 150 pinnar. Jag tycker nästan så här mått i lock är lyxigt. Denna här är riktigt spacad faktiskt. Men jag har fått en klocka i julklapp. Ja. Jag gillar den. Men jag är på någon annan bana tror jag. Många golfbanor i Spanien. Nej. Kolla. Jag hittar den inte. 194 till flaggan hade jag. Oj, det går inte. Fan, Peter kan den här banan. Ja, bra Peter. Slag. Precis innan du slog så sa vi bara, hur många slag ska vi ge Ola? Tack. Sen var poäng, inga. Aj då. 0. Ni skulle ha bestämt det före också. Ja. Sen visade du upp sådana slag så tänkte jag, nej du får Nej. Jag tänkte mörka det tills ni hade bestämt det. Den är klar Peter. Kolla. Titta. 4. Par. Fan, lika med världsfyran. Kommer aldrig att uppnå något större. Nej. Invigningen. Ja, jag missade den, tyvärr. Den är på torsdag. Trodde du var en invigningskille? Ja, det var lite mer bättre i planeringen. Nu låter jag jätte... Du har ju nonchalant, det är liksom, alla har ju vetat när invigningen är ett bra tag. Ja, men nej, vi får kanske göra det nästa gång. Ja, det kommer fler. Hoppas det. Tittar du hur långt är det till husen eller vad? Nej, jag tänker bara kolla lite omgivning här. Fort går det. Bra blir det.
Ja, jag står kvar här ett Posa. tag. Att se Ludvig tävla på TV eller att som jag får förmånen att haka på några hål i verkligheten. Ja, känslan är faktiskt likadan. Enkelt, okonstlat, äkta. Till exempel det här med att skratta bort ett misstag och bara gå vidare. Det är på riktigt. Det är klart att alla kommer göra misstag. Alla kommer inte spela 72-hålstävling perfekt. Det är väldigt, väldigt svårt. Jag tror inte ens, Tiger Woods gjorde det när han var som bäst. Så att var okej med att det kommer lite misstag emellanåt. Och när man gör misstag, all den här träningen som vi har gjort då, förhoppningsvis är det misstaget på rätt sida. Så att man har ett slag tillbaka eller liknande. När du har försökt le bort en miss, är det på riktigt? Eller är det försöker du övertyga dig själv också? Nej, jag skulle säga det på riktigt. Ja. Absolut. Det är imponerande. Det är ju mer liksom att, vad ska man säga, ibland är det ju så dåligt som man bara kan skratta lite. Alltså, vad ska man säga, ibland blir det lite som så här, vad ska jag göra? Ska jag ställa mig och gråta här mitt på färg? Det kan jag ju inte göra. Och jag kommer aldrig vara en kille som slänger klubbor eller blir arg eller alltså sådana grejer. Utan det är väl mer mitt sätt på att hantera det, om man ska säga så. Aldrig en klubba? Jag har faktiskt aldrig tagit sönder en klubba. Ja, det är starkt. Jag blir lite sur. Jag blir sur och bitter, men jag blir aldrig arg liksom. Ja, jag så här går och muttrar på mig själv. Det här är inte... Ja, det blir bra. Okej. Inte så jävla dålig. Men det är bunker, va? Nej, jag tror den precis stannar kvar. Tog lite i... Men det var inte så jävla... Det här var ett fint slag. Tack. Bollträff. Lite högerkrok. Ja, det var väl ingen högerkrok på den, eller? Va? Jag svär ju till och med åt mina bra slag. Ja. Fan vad bra. Det har inte stått där. Stammen. Vilken klubba var det? Att spela snabbt. Ja. Är det någonting som du har tränat dig till, tänkt på, eller är det bara naturligt? Både och. Vad ska man säga? Vi tränade mycket på rutin tidigare när jag var yngre. Egentligen bara för att jag tycker att rutin är väldigt viktig. Det är viktigt för hjärnan känner ju igen samma situationer och vad ska man säga, om en rutin är någonting som jag känner igen som spelare, oavsett vad som försiggår här ute, den jag kan påverka i min rutin. Så att jag tror det är viktigt att göra det, och sen så ska man säga, allt tänkande som vi gör, där är vi ju inte så jättesnabba egentligen. Utan Du har funderat mycket innan du kommer fram dit. Exakt. Och är så klar på beslutet redan. Fatta vilken klubba vi ska slå, var vinden går och vilken typ av slag och så här. Så där är ju ingenting som vi förhastar egentligen. Men sen när vi väl har tagit det beslutet som vi har tagit, ja, då är det bara att köra. Är det lite grann för att du inte ska börja fundera, att börja slåss med tankarna Absolut. också? Alltså att det är medveten taktik? Att det ska vara så tydligt som möjligt, och när det väl är tydligt då är det beslutet. Ja, Sen, det såg. sen Jag är det... hann ju inte ens fundera heller. Nej, men det kanske man ska... Precis så slår man Nej, men det kanske är någonting man ska ta med sig. Att liksom inte stå och klura för mycket. Säga, jag förespråkar ju absolut snabbt spel. Jag tycker det är bra. Jag tycker det är kass att spela långsamt. När vi går i trebollar, och då är det ju risk att det tar ganska lång tid. Ja. Så att, vad ska man säga? Min rutin är ju densamma, oavsett om jag spelar med snabba eller långsamma. Men all den här tiden emellan, det är den man får vara lite mer, vad ska man säga, göra mer av den egentligen. Ja. Och liksom mellanslagen, slappna av, köra på, stänga av, släpp på igen. I och med att vi spelar så pass mycket golf så pass ofta och vara på hela tiden, då blir det helt slut i huvudet. Så det är ett sätt att koppla av och koppla på? Absolut. Konservativ energi, vara effektiv när det kommer till sådana grejer. Det är därför man ser jag och Joe, vi går och snackar och vi skrattar och pratar om allt möjligt som mellan himmel och jord liksom. Nu kan vi inte stå kvar här, vi måste Nej, det blir långsamt spel. Det blir långsamt spel. Nej. Så jag lippade. Gör du det? Den var rätt snabb den rutinen, var det? Helt en ny rutin. Vad är det? Helt ny rutin. Ja, men det var ett försök i alla fall. De här. Men lite rostig. Ja. Det var
Vad var det? Men 2 så veckor? länge har du inte hållit på. Nej. Men vad var det? 3 veckor sedan vi var på Barsebäck och tränade. Och så kom det en sån riktig regnskur och sen... Är det här en regnskur? Ja, jag lovar. Och jag är väl kanske inte... Alltså jag är inte omnämnd för att vara jätteduktig på att ta mina klubbor, men... Det är faktiskt regnets fel, det är inte mitt fel. Peter kan faktiskt... 1 år tillbaka, vad är den största förändringen? Den största skillnaden? Det har ju hänt mycket på ett år. I vad då tänker du? Ja, Nej men såklart. berätta för mig. Det har ju hänt väldigt mycket på golfbanan. Vilka tävlingar jag kan spela, liksom vilken nivå jag spelar på tycker jag har förändrats också. Men å andra sidan av banan så tycker jag ingenting har förändrats. Utan jag försöker hålla mig till den personen som jag är och vad ska man säga, inte låta det andra påverka. Utan det är såklart mycket har hänt på banan, precis som du sa. Men jag försöker hålla kvar vid... Jag menar, vi skulle ju gå ut här och folk flockas och ta bilder och så var det inte riktigt. Det började för ett år sedan. Ja. Nej, absolut. Och vad är den största skillnaden? Sådana saker har ju förändrats. Och om någonting så har det gjort att jag blir lite mer tillbakadragen om någonting. Jag ska man säga, håller mig borta från vissa situationer och tar mig an vissa andra situationer som kanske såg lite annorlunda ut för ett år sedan. Och lite mer medveten om vad som händer kring mig och så här. Men å andra sidan så tycker jag att ska man säga, det är väldigt, väldigt smickrande. Om folk kommer fram till mig och säger min son tycker det är jättekul att kolla på dig när du spelar. Eller min faster har börjat spela golf efter att han har börjat kolla på dig. Och det är ju sådana grejer tycker jag är väldigt, väldigt kul. Annars kan du bara spela lite sämre så blir det inte lika stor nej, men precis. Så att den delen av det är ju det jag tycker är häftigt. Men kryper du tillbaka lite? Kan du inte riktigt vara dig själv på samma sätt som för ett år sedan? Nej, absolut. Jag tycker jag är fortfarande mig själv. Men vad ska man säga? Jag är det i situationer till situationer. Kanske i ett publikt eller offentligt forum så kanske jag inte kan vara det på riktigt samma sätt som tidigare. Men tycker ändå att när jag väl är hemma och när jag är med mina kompisar eller min flickvän eller när jag och Peter sitter och spelar kort om kvällarna. Då förstår jag. Eller som nu. Liksom. Eller om man kollar fotboll eller spelar golf med kompisar eller så här liksom. Liverpool förresten. Arne Slott efter Jürgen Klopp. Tror du på det? Ja, jag vill ju tro på det. Jo, det är klart. Jag fattar. Du vill ju inte att det ska bli efter Ferguson i United, efter Wenger i Arsenal. Nej, lite så. Lite ångest blev det nu. Ja, absolut. Det är en stor förändring. Det är stora skor att ersätta liksom. Mycket skägg att fylla ut. Men å andra sidan, jag tycker ändå jag gillar de här intervjuerna han har gjort. Jag tycker han är verkligen framflytten och verkar taggad liksom. För ett år sedan sa du att du nästintill skulle hellre titta på Liverpool än sista 9 på Masters. Så är det. Ja. Har du ändrat uppfattning? Ja, nu igen. Men är den där va? Lite lång eller? Hela vägen. Det här är jobbigt. Ja, den är klar. Den är klar. Den är klar. Och då vill man ju ändå sätta den. Med Peters rutin och skicklighet och ett par också från min sida tar vi ändå bästbollsmatchen mot Ludvig till det 9:e och sista hålet. Det är lite som skönheten och odjuret i spelet. Så där, men det... Klockan. Perfect. Eller hur? Ja, det var nice. Men där är det inte bara en fight som vi förlorar utan som Åberg såklart vinner med finess dessutom. Lite nöjd. Det var ett vackert plask. Det var väldigt fint där. Okej. Åberg för seger i matchen. 4 meter. Svagt uppför. Från höger till vänster. För Eagle, den studsar till lite grann. Men den når hela vägen och han är en mästare. Ja, den sista var nice. Ja. Snyggt. Tack Kul. så mycket. Trevligt. Eagle och seger på sista green. Vad annars för Ludvig Åberg. Som får avsluta redan här med att göra en skarp olympisk debut. Visst, olympier. Men hur olympisk är du? Jag vet inte. Klarar du att lägga dem rätt? Nu fattar jag inget. Ringarna, färgerna.
Inte en aning. Alltså jag har inte en aning. Du har ändå fått rätt färger. Så det är inte så att du kan blanda in en lila eller vit. Jag skulle precis säga, jag visste inte ens att det var olika färger. Är det 3 där uppe eller 2 där nere? Eller visst är det 3 uppe och 2 nere? Är det ringen vän eller är det... Får man göra det? Är det svettigt? Livlina. Jag kan få 1. Det är ju fel. Vad du ska börja med? Ja. Det är 3 där uppe och 2 där nere. Ja, det tänkte jag också. Det vet du. Men okej. Svart i mitten där uppe. Svart mitten uppe. Får jag lägga ut dem och bara se om det ser okej ut? Ja. Oj. Den är inte så dum. Du är ju känd för att ta snabba beslut och bara köra. Alltså jag skulle nog säga att det är mitt sista bud faktiskt. Ditt första och sista bud. Ja, det ser rätt okej ut, inte det? Jag tror fan att det är rätt. Va? Är det? Är det? 100! OS-champ! Nej, vad sjukt. Jag tänkte när jag la ner det såg bättre och bättre ut. Ja, den där kan du nog prova i OS-byn. Jag tror inte att du får många som klipper snabbare. Den är jag rätt nöjd med faktiskt. Så kan det är sick faktiskt.